Hej och välkomna till den här videon. I den här så ska du få chans att lära dig en folkmusiklåt. Och den här låten, den är en polska. Och inte polka, för det är två olika saker. Polska med S går i tre takt. Och ser du någon folkmusiker så kommer de hålla takten på 3 och 1. 3, 1. 3, 1. Och en polka går alltså i 2 takt. Så de har olika taktarter. Den här polska som du ska få lära dig nu, det är en från Småland. Jag spelar den för dig. Som tänker nu, herregud vad lätt, jag spelar ju också klarinett. Då är det så här, jag spelar på en C-klarinett nu, den som är en liten mindre sort. Och är du en elev som tittar på detta så spelar du antagligen på en B-klarinett, så du kommer inte kunna kolla på mina fingrar. Inte så att du kan spela exakt samma. Men jag tror att det kommer gå bra ändå. Man kan ju kolla om fingrarna rör sig uppåt eller neråt, och det kan man göra på saxofon också. Och då ska du antagligen också flytta fingrarna åt samma håll liksom. När man spelar folkmusik, då har man oftast en första repris som kallas för A-repris. Och sen har man en andra repris som kallas för B-repris. Och när man kan musiken, då spelar man A 2 gånger och B 2 gånger. Och sen tar man hela låten igen. Och då är det A 2 gånger, B 2 gånger en gång till då förstås. Men nu när du ska lära dig den här låten, så jag tänkte ta en bit i taget. Så jag börjar med A-reprisen. Och då tar jag bara en bit först, 2 takter tar jag. Starttonen på klarinett när du spelar B-klarinett är tonen fis. Spelar du tenorsaxofon så är tonen också fis. Spelar du altsaxofon så är tonen sis. Så det är bra att du håller ordning på det. Du får alltså bara starttonen, sen får du lösa resten själv. Jag tar 2 takter, ganska så långsamt. Lyssna om det hoppar eller om det går stegvis, alltså att man tar tonerna efter varandra. Alltså i första takten hoppar det till någon ton. Och andra takten så tar man tonerna i den ordningen som är på ditt instrument. Jag spelar en gång till. Det var de första 2 takterna. Kanske att du behöver lyssna flera gånger, då gör du det. Jag kommer ta 3:e och 4:e takten nu, så då fortsätter jag låten. Det kommer låta likadant, men jag kommer börja på en annan ton. Och den är lite mörkare än din startton, som jag redan berättat vilken det är. Så här kommer andra delen. Jämfört med den första delen som lät så här. Andra delen låter så här. Jag tar andra delen igen. Kvar. Sen är hela A-reprisen färdig. De 2 sista takterna i A-reprisen låter så här. Ta en gång till. Du börjar på samma ton som du gör precis det första du gör i låten.
Det är A-delen. Nu spelar jag hela A-delen långsamt. Så kanske att du kan haka på när du har pausat och backat i den här filmen flera gånger. Så du har hunnit lyssna på det andra. Det var A-delen i den här polskan från Småland. Jag går vidare, för nu har vi tagit A-delen, nu har vi halva låten. Så då ska vi ha B-delen, den andra delen. Och då gör jag likadant, att jag tar en bit i taget. Och det kommer vara så här att egentligen så ska man ta en mörkare ton än vad jag kan göra på den här klaretten. Men det spelar ingen roll, vi kan ta den som är lite ljusare, de passar bra lika. De passar, båda tonerna passar lika bra, är det jag försöker säga. Så här kommer första delen i B-delen. Då börjar jag på ett cis på klarinett och ett gis på alt saxofon. Det är ett cis på tenorsax också. Jag tar igen, det är bara första takten jag spelade nu. Sätter ihop det med nästa takt, lyssna hur det låter. Jag tar det igen. Fiffigt att i den här låten, det du precis har lärt dig, det kommer två gånger i rad. Alltså så här. Sen kommer någonting du känner igen från A-reprisen. Det går så här. Sista igen. Lyssna. Så egentligen är halva B-reprisen någonting du redan har tränat på. Och det första som du lärde dig, det kommer två gånger. Så B-reprisen borde du klara av mycket lättare än A-delen. Jag spelar hela B-reprisen nu.